Så tänk Almon, hon var ju dålig helt enkelt på Åbys stora prishelgen där på Lundtravet. Och vi har kollat upp henne allt vad vi kan och vi hittar inga fel. Så hon har tränat på hela tiden och var inne och gick ett banjobb ihop med Grand Casino igår då. Och allting verkar bra, så att vi har ett lopp nästa helg på Åby som vi ska anmäla till. Och vi hoppas att det är den gamla Satine då, för det är lite lurigt när man inte hittar några fel. Yankee Flair var ute och startade i torsdag, så klarade inte våldstarten riktigt. Blev för ivrig och galopperade efter 50 meter. Kändes bra för övrigt och ska anmälas igen. Så att, nej, inga fel på hästen idag. Miss My Money är ute och går lite motion nu. Hon ska starta på måndag. Fick på 2640 meter och det blir tufft helt enkelt. Det är svårt på de lägena, men hästen är bra i ordning och med loppet i kroppen senast så ska hon vara bättre nu. Så blir det tempo på det så är hon en av dem som ska räknas. Jolly Southwind är också ute och går motion. Hon ska också starta på måndag på Halmstad. Drog väl ett spår rätt så långt ut bakom bilen och det var tuffa hästar emot. Men hon är inte så tokig själv och hon blir bättre och bättre på varje start, så att vi hoppas att vara med där fram igen. New Revolution. Inga konstigheter här. Tränar på som vanligt. Ska väl gå lite tuffare styrketräning nu här framöver. Och ladda inför treårssäsongen. Det är heller ingen häst som jag tycker är aktuell och ta ut som tvååring på något sätt. Utan han får träna på och han sköter sig väldigt fint idag. Yankee Flair, eller förlåt, Irish Flair, han var dålig mot det loppet förra torsdagen. Tyckte jag då. Visserligen var det väldigt tuff körning första varvet, men, eller ridning då, men jag tyckte att han stannade lite för tidigt. Jag har ju kollat upp honom men inte hittat några fel där heller, så att får vi se. Nu är det så här att han ska lisas ut också till hon som brukar rida honom, Malin Andersson. Så han kommer att lämna oss här i helgen. Men han kommer inte flytta så långt utan det är bara precis här borta. Så vi har koll på honom.